Hej hej och glad fortsättning på påsken. Nu ska vi släppa fram de här påskgula kanonbollarna igen. Och ni sitter där beredda med era kuponger och fyller i. Varsågoda. Fyrtiofem. Fyra femma. 60. Sexa nolla. 8. En åtta. 40. Fyra nolla. 2. En tvåa. 57. Femma sjua. 22. Tvåa tvåa. 63. Sexa trea. 29. Tvåa nia. 7. En sjua. Halva kenodragningen är genomförd. Den ser ut så här. Så här ser det ut när man visar upp de högsta kenovinnarplatserna från igår. Och så här ser det ut när vi släpper fram 10 kenobollar till. 16. Etta sexa. 38. Trea åtta. 33. Trea trea. 47. Fyra sjua. 3. En trea. 19. Etta nia. 10. Etta nolla. 70. Sjua nolla. 36. Trea sexa. 56. Femma sexa. Och det var det hela på påskaftonens kedonummer. Hoppas innerligt att de passar er allesammans. Vi ses imorgon igen. Fortsatt glad påsk.